Alltså jag kan inte prata efter det. Nu får det vara så här att klockan är 23 typ. Igen. Ja. För, alltså jag bryr mig inte längre. Det är min dag. Ni får se min dag. Och det här är min dag. Och vi kollar på någon YouTube-klipp på Så mycket bättre. Och jag måste bara berätta en sak. Vänta. Jag och Staffan har kollat på Så mycket bättre och följt den här säsongen. Och vi har alltid tyckt det är jättekul för Danny har de bästa reaktionerna på saker. Och nu hittar vi något klipp där Danny... Ja, titta. Danny som ser det utsätts för matprank. Det bästa. Det är det bästa jag har sett. Är så kul. Det är för mycket. Det är helt sjukt. Att det var inte likadant. Det var ingen chock som förra gången vi såg. Kolla nu, den här lilla delen här. Jag tycker att han såhär verkligen kollar sig skitnoga. Och han slutar tugga också. Så att han inte är säker på ifall han kan äta den. Jag hade kunnat titta på någonting att göra. Jag hade tänkt att pyssla till exempel. Men jag kände liksom, jag är så trött idag. Och jag tror det är det här med att jag inte sovit ordentligt på en vecka. Och sen sov jag ingenting på natten typ och sånt. Så jag är jättetrött och jag har ingenting att göra typ. Så jag blir lite så här, vad tusan kan jag ha med i den här vloggen? Så hej, det är jättesent, jag har inte filmat någonting, bla bla bla. Allt det där, ni vet, hela tjosan. Jag tänkte att jag kan inte lämna er utan att ha filmat typ någonting idag. Så jag sökte upp ifall det fanns någonting roligt jag kunde göra. Och då sökte jag efter en så här, Christmas tag. På Google och så fick jag upp lite olika videos och så tänkte jag, ja, men jag väljer men någon sån här tag som folk har gjort och så svarar jag på frågorna. Och då hittade Alexandra, eller Kissy, har gjort en vlogg där hon, eller alltså, hon har också en julkalender och då har hon gjort en video där hon liksom svarar på den här taggen, så att jag tog samma tag. Så jag tänker svara på de här frågorna och sen ska jag gå och lägga mig för att ni kanske ser det, även om man ser det, men mina ögon är alldeles jätteröda och så vidare och bara jag måste sova. Och imorgon så ska jag gå på någon form av typ middag eller julbord. Så jag bara okej, då är det dags att sova kanske. Så ja, vi börjar med första frågan. Första frågan är pepparkakor eller lussebullar. Och pepparkakor helt klart, 100%. Jag älskar pepparkakor. Men också så hatar jag lussebullar för att jag hatar saffran. Och jag får migrän av doften av saffran. Pepparkakor är svaret i alla fall. Skumtomtar eller knäck. Jag gillar typ skumtomtar lite. Men jag tycker de har det är någon konstig smak vid dem. Eller så alltså, av dem. De smakar lite konstigt. Jag vet inte. Så alltså, jag gillar alltså knäck. Då får det vara så här knäck utan typ så här nötter och sånt i mandelbitar. Då gillar jag knäck. Jag älskar så här kolor och sånt. Så knäck skulle jag nog säga där. Ischoklad eller marsipan är nästa fråga. Och jag äter ju inte marsipan för att det är gjort på nötter. Och jag äter inte nötter, så ischoklad direkt blir svaret där. Så länge det inte är så här ischoklad med typ så här hasselnötskräm eller något sånt där. Är det det? Jag vet inte. Jag vet i alla fall att marsipan är nötter. Köttbullar eller prinskorvar. Jag vet inte, det beror på. Jag gillar typ inte de hemgjorda köttbullarna som folk brukar göra. Jag vet inte varför. När jag äter köttbullar, då blir det så här hashtag no spons. Men det är så här, jag gillar Felix delikatessköttbullar som är frysta. Och sen bara steker man på dem och värmer dem. Och så gärna lite bränt så att det blir så här hård yta. För de är så här perfekt storlek. De är inte så här så att de faller sönder konstigt. Jag vet inte. Alltså prinskorv är ju gott. Jag skulle säga prinskorv. För köttbullar äter man ju typ när som helst året om. Så prinskorv är väl typ det mer unika. Köttbullar eller julskinka är nästa. Och där är det ju exakt samma sak. Köttbullarna äter man ju så ofta. Så skinkan äter man typ aldrig förutom på julen. Så julskinka. Däremot, alltså jag kan tröttna på julskinka också ganska fort. Men en god julknäcke med julskinka på. Så gott. Nu blir det så här Illuminati-grej. Lax eller sill? Lax 100%. 100%. Sill, jag brukar ta en liten bit men aldrig gillat riktigt. Ser gott ut dock. Jag tycker löksill ser jättegott ut. Men lax. För lax är alltid nice. Sylta eller pastej? Jag tror aldrig jag ätit sylta. Så pastej, för att jag gillar leverpastej. Alltså så här... Jag gillar som man har på mackan och så åt jag en jättegod leverkorv på frukosten i Tyskland när jag var där senast. Så pastej. Glögg eller julmust? Jag gillar inte glögg, så julmust. Och jag älskar julmust. Jag hade köpt julmust året om det fanns. Så jag är glad att det finns vid påsk också. Det är så här, det känns som att när man rear ut från påsk, då ska man köpa ett lager som räcker liksom hela sommaren typ. Så man ska verkligen fylla typ ett
en källare eller någonting. Äppelmos eller senap. Jag gillar inte senap förutom om... Jag sa det här när jag och Staffan gjorde julskinka i en av våra tidigare, en av mina tidigare videos i den här julkalendern. Jag gillar bara senap när det är liksom i själva det här som är på skinkan. Så jag liksom så här, smeter inte på senap efteråt när skinkan är liksom uppskuren och lagd på mackan och sånt där. Däremot äppelmos kan jag äta direkt ur burken. Jag älskar äppelmos. Äppelmos är det bästa. Så äppelmos är mitt svar där. Ge eller få. Och då gissar jag att det handlar om julklappar. Och då gillar jag att ge mer. Jag har inte så mycket pengar. I år så har jag inte råd med några fler julklappar än de jag redan gett. Så förlåt ni som jag ska fira jul med. Men jag har liksom inga pengar. Så det är lite synd, för jag älskar att ge. Jag älskar att slå in presenter. Jag älskar liksom, älskar själva grejen med att ge julklappar. Men att få är också jättekul. Men jag blir lite så här, för lite dåligt samvete om någon har spenderat mycket pengar på min klapp. Så ge är roligare. Nästa fråga är Mysterier på Greveholm eller Dieselråttor och Sjömansmöss. Och det är ju julkalendrarna. Jag minns typ ingenting från Dieselråttor och Sjömansmöss. Jag minns att liksom alla pratar om det och sånt. Jag har sett Mysterier på Greveholm i efterhand och jag älskar den. Så den är ju mitt val. Men alltså jag har så dåliga minnen från, alltså inte dåliga minnen, men alltså jag minns typ ingenting från Dieselråttor och Sjömansmöss. Jag börjar kolla lite på det i efterhand. Jag funderar om man kanske skulle kolla på lite såna här gamla julkalendrar igen. Nästa fråga är plastgran eller äkta gran. Jag gillar äkta gran, men det barrar så plastgran hela tiden. För då behöver man bara köpa det en gång och sen så har man liksom alltid samma gran. Nästa fråga är, när vill du att första snön ska falla? Jag vill att den ska falla typ så fort som möjligt, för att jag älskar snö. Åtminstone dagen innan julafton. För att jag vill ha snö på julafton. När tycker du det är dags att börja pynta i frågan som kommer nu? Och ja, alltså första advent är väl senast, tycker jag. Det, alltså tidigare än det, liksom så här, det är om man känner för det. I år kände jag ju för det. Jag och Staffan pyntade ju för tusan. Alltså typ den 9 november och sånt där. Alltså vi har haft pyntet uppe länge. För vi skojade, vi bara, ja men vi pyntar samma dag som snön faller och den lägger sig. Och pang boom, det kom snö. Alltså vi har haft pyntat ganska länge. Jag sa i alla fall att vi skulle ha upp granen då. Men alltså inte så mycket mer pynt. Vi har liksom gran uppe och sen ljusstakar i fönstren. Som ni kan se, här har jag en så här. Vilket färgtema tycker du passar bäst på julen? Självklart rött och grönt. Och sen så här guld och silver och sånt. Så här glittriga färger gillar jag. Typ så här brun gillar jag också. Typ så här lite så här pappersbrun, ni vet, så här som kartonger typ. Nej, men bara för att det är liksom så här, det känns lite så här gammalt och mysigt. Och vitt gillar jag också jättemycket, för det är så snö, polka, mint, såna saker. Nästa fråga är, kan du komma på någonting negativt med julen? Och ja, alltså det är det att jag gillar julen jättemycket och vill fira den jättemycket och liksom fira den med kompisar, familj eller vad som helst. Men jag har inte så mycket att välja på just nu. Så jag ska ju fira med kompisar den här julen. Någonting dåligt är ju att inte vara säker på vad man ska göra, för att många har ju det här att de alltid firar med familjen, men jag har inte den situationen, så att jag får liksom så här försöka hitta någonting, och den stressen är lite jobbig. Min första jul som jag firade ensam tyckte jag inte alls om, och jag vill absolut inte göra det igen. Men jag hatar också det här med att typ hoppa in i någon kompis familj typ och fira jul med dem och så, för det känns som att jag typ så här tar över deras stund. För det är liksom så här, julen är ändå en tid av traditioner. Jag kommer dit som inte är en liksom, jag förstår typ om man är kanske så här någons flickvän, men om jag så här kommer dit som kompis bara, det är lite så här weird, för att det är många som firar med liksom så här släkt och sånt, och det tycker jag är lite så här pinsamt. Så det här med osäkerheten på vad jag ska göra gillar jag inte. Klär du dig fint på julen är för en fråga, och ja, alltså jag vill göra det. De senaste jularna har jag haft klänning faktiskt, men jag vill typ ha pyjamas hela dagen. Det är typ det jag tycker julen ska vara. Det är så jag vill ha i framtiden. Jag vill typ bara ha pyjamas. Men jag brukar klä upp mig och jag är med andra. Nästa fråga är, när öppnar du dina julklappar? Alltså vi har alltid öppnat efter Kalle när jag var liten. Sen så ett år så bara, kan vi inte få öppna innan? Alltså typ på morgonen när vi blev lite gamla nog att bara, hallå, de ligger där, vi kan bara öppna dem. Så fick vi öppna lite på morgonen. Och sen så har det alltid varit så att man öppnar typ kanske en eller två på morgonen. Och sen så resten efter Kalle. När jag och Marcus bodde ihop, då firade vi tillsammans med hans familj. Och då brukade vi öppna våra presenter till varandra. Liksom som inte, vi behövde ju inte ta med oss jättemånga presenter dit som vi skulle ge till varandra. För vi kan lika gärna ha dem hemma. Så då öppnade vi dem på morgonen. Och sen så när vi stack till hans föräldrar så tog vi med oss en var. Så att vi liksom fortfarande gav till varandra där också. Jag tycker i alla fall att man ska öppna typ efter Kalle, för att man ska se fram emot någonting på kvällen. Nästa fråga är julönskning, och jag önskar typ att jag hinner få tag på pengar innan jag ska åka till mina kompisar och ska fira jul med, för jag har just nu, alltså dit jag ska åka, det är liksom två etapper, så att jag ska åka tåg till en stad och därför ska jag åka buss, och just nu har inte jag pengar till den bussen. Så min julönskning är att jag kommer ha råd med den bussen.
För att alla mina pengar går till hyra just nu. Jag vill typ inte säga det, typ att det går ganska knapert med pengar. Bara för att då kommer folk där och bara, ja, men håll inte på med YouTube då. Och typ skaffa bara ett jobb. Men det, alltså, det är tusen gånger mer liksom, utöver det i mitt liv som gör att min situation är som den är just nu. Och jag vill ändå så här, typ, säga att ja, men det är min julönskning. Men sen så känns det som att jag typ censurerar mig själv om jag inte säger det. Och typ sådana saker. Jag vill vara ärlig med er, jag vill vara öppen med er och sånt. Så ja, det, min julönskning är att jag får pengar innan jag åker och hälsar på mina kompisar. Och sista frågan är, vad är viktigast under julen? Och jag tycker typ själva känslan, bara att man liksom går in i det all in. Man lyssnar på julmusik, man kollar på julfilmer, man äter juligt godis och mat och snacks. Nu tänker jag sluta vloggen här för att jag behöver sova. Idag hade jag tänkt att försöka få ut ett Planet Coaster avsnitt, så håll utkik efter det. Jag hoppas att ni har en bra dag och vi syns imorgon. Hej då!